Nu har vi precis köpt biljett och då köper man hela Skåne och vi ska åka till Kulturnatten i Lund. Och sen så ska vi komma på hur vi ska använda biljetten imorgon, för vi kan ju använda den till klockan 4 imorgon. Har du några idéer om vad vi ska cykla då? Nej. Trycker du på hissen? Nu är vi i Lund och det är strålande sol och vi ska gå på Kulturnatten. Och jag har lite dåligt batteri för jag skulle egentligen inte göra någon vlogg idag. Så vi ses imorgon. För vi har ju 24 timmars biljett, så imorgon så tänker vi ta oss till Lumma. Det tar vi då. Nu ska vi njuta av Kulturnatten i Lund. Vill du ha något att dricka? Vänta 40! Yes. Vilken kväll det blev! Det här gör vi garanterat om igen. Konserter, guidningar, föredrag, massor av spännande mat. Fantastiskt! Idag är det söndag och som ni ser så är det stängt i cykelaffären om söndagarna. Det är den enda dagen som jag och Sven kan vara ute och cykla. Och idag så har vi bestämt att vi ska till Lumma med tåget. Är idag insatt. Pågatåg mot Svalöv, Hylje, Malmö vid avgångstid 10.07 är idag insatt. Detta beror på ett signalfel. Vi återkommer så snart vi har ny information. Nu hann vi att cykla till Bjuv och då får vi ju tar vi tåget mot Kristianstad istället, så vi får väl se hur det artar sig och så får vi se om detta tåget går ju, annars så får vi väl, ja, då cyklar vi till Kristianstad, det är inte mer med det. Det löser sig. Det är en del är bra, men de flesta är helt kastning. Tåget här var ju inställt till Malmö, så Billesholm går har en linje här. Men jag har ett tåg som går här och man cyklar bort till Bjuv. Hur långt är det till Bjuv? I timmen, jag sa att det tog en kvart. Ja, så att missar man, eller är tåget inställt där så kan man ju ta sig till Bjuv. Tar man sig Bjuv istället. Men då får vi lägga upp en ny rutt. Och då tänker jag, från Hässleholm till Tyringen är 25. Från Tyringen till Perstorp 16. Perstorp Klippan 23. Klippan Årstorp 15. Så då ska vi följa leden, ta oss till Hässleholm och så följer vi leden till Åstorp. Det är bland annat, vi har aldrig kört den nu så. Nej, och jag tog ju med mig det här häftet. Mm-hmm. Ja, men då kollar vi det. Fixar vi. Tyringe, nästa Tyringe. Smidigt om de hade de skyltarna ifrån stationen. Men jag vill inte slå in den cykelbanan där. Ja, jag slår in den. Juhu, vi har hittat den. Bra jobbat. Måste det vara något intressant. Bröle med bilar som kommer. Vi får stiga ner och kolla vad det är.
är ju en hobbyförening då, sambruket, va? Så tänkte vi så här att det här världen ser inte så jävla bra ut just nu. Men om allting går åt helvete så kanske säkerhetssystemen inte fungerar så bra. Men om man är några kompisar som kan något, har tak över huvudet och mat i magen, klarar man sig rätt jobb. Så odlar vi. Vi har 2500 kvadrat. Så att vi försörjer väl kanske 10 pers. Alltså vi är ju 20 aktiva, men då får man, det är ju inte 100% vegetarianer på något sätt. Det är ju allt. So this is crazy for us. Yeah, it can be warm in the daytime, but normally it's very cold in the night. Men de där är väl de svåraste, möjligen. Ja, det är ju bara, alltså det är ju sånt, det tar 5 minuter och man ska bara plocka ut det från skogen och så. Gott, va? Vad är detta för någonting då? Kefir på getmjölk, egna getter utanför Linderöd, vita geten. Allt är på ägget. Ja, det blir spännande. Ja, 35 kronor. Varsågod. Tack. Ja. Man, nu i slutet av september får boken komma till och sen kommer de till post, killingarna. Okej, men hur lång tid mjölkar vi dem då? Sen mjölkar vi i princip juni till november, så det är inte så inom, vad kan det vara, 4-5 månader bara. Hur mycket mjölkar den? 1,5 liter per dag. Fler cyklister. Du som har bott i de här trakterna hela livet, visste du att Thuringe hade en historia som sanatorie? Nej, jag har nästan aldrig varit i Thuringe. Väldigt fin väg. Och där man kör förbi, är det inte så vackert som det var här? Skåne kan verkligen rekommendera sträckan mellan Hässleholm och Thuringe. Så hoppas du också tyckte det var kul att hänga med och sätta gärna en sån här. Så ses vi igen. Hejdå! Hejdå.